Tjena och god morgon. Nu ska jag tillbaka till det verkliga livet igen efter sommarledigheten och min sjätte akrobatiklektion är idag. Så nu är det att sätta igång igen med akrobatiken och försöka lära mig det här jag ska göra på scen. Vilket jag inte riktigt vet vad jag ska göra än. För att det är någonting jag måste orka göra varenda kväll på ett säkert sätt så jag inte landar på nacken. Det vore ju tråkigt. Så jag filmar mer nu när vi ska repa igen så får ni se hur det går där inne. Det är alltid mycket läskigare att vara inne i gymmet för att det är så lite. Och då känns det som att man inte vågar ta i så mycket. I gymnastikhallen så är det gigantiskt det är liksom bara ta i och hoppa och det är softa golv och... Ja, så vi får se hur den här utvecklingen går framåt. Idag piskar Johan mig med bara hoppträning. Vi ska inte göra någon akrobatik för han har glömt madrassen. Så vi fortsätter på onsdag fredag, men nu är det hopp hela jävla lektionen. Tack och hej! En, 22, 23, 24, 25. Och iväg. Snabbt, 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 snabbt. Ni gör er beredd på sprinten sen. Och så rusar vi iväg. 20. Bra. Sitta nu. 20. Upp och rush. Tryck, tryck, tryck. Kom igen.